Jag bröt verkligen min stortånagel innan. Aj. Var är nageln, det är frågan. Och välkomna till min tredje sommarvlogg. Och i denna sommarvloggen ska jag faktiskt lämna lägenheten med er. Jag lovar, inte idag dock. Men det är midsommar imorgon och då ska jag på hemmafest som vanligt. Jag och Lina brukar ju hålla i våra egna midsommarfester och bjuda in folk som ni har sett typ tre midsommarvloggar i rad. Där vi har varit hemma hos Linas föräldrar och hållit en egen fest liksom. Men i år så behöver inte vi hålla i festen, utan vi har lagt över bollen till vår bästa kompis Filip. Och han och hans lilla syster Isabelle, som ni också kanske träffat någon gång, ska ha fest i år. Så jag är jätteglad att slippa hålla i en fest. Det ska faktiskt bli jätteskönt. Så imorgon bär du av på midsommarfest. Idag så får jag besök, eller rättare sagt ikväll. Och det ska bli jättemysigt och kul. Däremot nu så är klockan 14:15 och jag har precis tagit en dusch och det var jätteskönt. Och jag tänkte påbörja denna vloggen med att visa lite inredning för er. Detta lilla inslaget är alltså i samarbete med shopcorn.se. Så jag har alltså fått hem alla dessa produkterna gratis. Jag har själv valt ut allihop och jag är jättenöjd med allting. Jag skulle egentligen fått hem dessa lite tidigare tror jag, för att jag hade tänkt att göra den här videon i kombination med min inflyttning i lägenheten. Men nu har det dröjt lite längre. Men det spelar ingen roll, för jag älskar ändå inredning. Och jag vill definitivt använda dessa grejer i alla fall. Men jag vill också bara berätta om att det finns en länk nere i beskrivningen till min egen butik som jag har inne på shopcorn.com, shopcorn.se. Och där har jag samlat ihop mina favoritprodukter ifrån hemsidan. Bland annat detta som jag kommer visa nu och lite annat. Så gå gärna in där och kika in det, och sen finns det länkar till allting jag visar upp också nere i beskrivningen. Nu tänker jag att vi tar och hoppar in i lådan jag har här bakom mig och tittar vad det är för grejer jag har fått hem. Som ni ser, jag har fått hem en stor låda här med massvis med inredningsprylar. Och jag älskar inredning, så nu börjar vi, för det är en del grejer att visa. Först har jag fått hem en jättegullig lapp. Tack Johannes. Älskar din lilla illustration där av midsommarstången. Först och främst så har jag fått hem jätteroliga typ så här städprodukter som är liksom lite speciella. Jag har fått hem en sån här sprutflaska och det kommer från märket Isabella Smith Maison Belle, jag vet inte. Och detta är alltså en köksrengöring. Och jag tycker liksom att dessa såg så fina ut, för de kan man liksom ha framme ändå för att det är fin typ design på dem och sånt. Så detta är då en köksrengöring ska det vara. Den ska lukta typ grapefrukt eller något. Oh, det gjorde den verkligen. Luktar jättefräscht, alla dessa jag redan luktar på dem. Så jag har fått en köksrengöring som ser ut så. Sen har jag fått en badrumsrengöring också. Och sen har jag även fått hem ett diskmedel från samma märke. Och denna ska lukta apple. Oj, den måste jag lukta på. Denna har jag inte luktat på. Mm. Och dessa tre tycker jag verkligen var jättefina. Och nästa grej är jag så excited över. Jag vill att ha doftpinnar hur länge som helst. Och detta kommer ifrån märket Luma. Ja. Och detta är då doftpinnar. Ni som inte vet vad det är, så är det helt enkelt pinnar i typ trä eller något. De luktar ingenting, jag vet inte varför jag luktar på dem. Och sen är det här så fint. Det är helt enkelt en liten glasflaska, eller glas, det ser ut lite som en parfymflaska typ. Med doft i helt enkelt, det ska lukta gott. Så istället för att ha ett doftljus som man måste akta så att det inte brinner upp typ, så kan man bara stoppa i doftpinnarna så, man måste ju såklart öppna här på den vänster. Och så stoppar man i doftpinnarna och så sprider det sig en mumsig doft i rummet. Jag har velat ha detta jättelänge, mest för att det ser så fint ut och jag älskar ju när det luktar gott. Så denna ska lukta linen. Ja, jag gissar på att det är en väldigt fräsch doft helt enkelt. Jag har också fått hem två doftljus. Två stycken har jag fått hem och det ena är från märket Hamptons. Och detta är en fräsch doft. Som ska lukta, vad står det? Warm rain, och alltså bara förpackningen och allting med detta känns så jävla lyxigt. Och det är ett stort, generöst doftljus.
med samma logga och så står det Warm Rain på den. Och en amerikansk flagga. Oh, alltså detta luktar så fräscht. Jag kommer inte veta var jag ska placera ut allting. Detta tror jag att jag vill ha i badrummet, maybe. Nästa doftljus kommer ifrån mitt favoritmärke på doftljus. Och det är Voluspa. Jag har redan 2 Voluspa-ljus i min ägo. Och jag trodde faktiskt inte att detta ljuset skulle vara så jävla stort. Men det är sjukt stort. Och det ska då dofta persimon. Jag vet inte vad det är. Men vi öppnar den här jättefina burken. Och tar ut det giganorma doftljuset. Alltså detta är sjukt. Jag trodde detta var sånt här litet. Jag läste inte ordentligt. Men jag klagar inte. Absolut inte. Persika. Det luktar persika. Och detta är så fint. Alltså det är det jag älskar med Voluspa-ljusen. För att de är så fina. Alltså som inredning också. Jag kan visa här. Jag har ett Voluspa-ljus. Som är i en sån här plåtburk. Och det är också så här jättefint. Alltså bara att ha som inredning. Sen så har jag fått hem... Oh, detta har jag behövt ända sedan jag flyttade in. Grytvante och grytlapp, så heter det. Beige med vita detaljer och så står det någonting på franska på dem. Jättefina och bra bara. Jag har använt handdukar att ta ut saker ur ugnen med sedan jag flyttade in här. Så dessa var typ det jag behövde mest i denna lådan. Och de är dessutom jättefina. Så de kan man ju dessutom ha hängande framme. Jättefina. Vi är nu på slutet av lådan. Och det sista är en liten fin bricka som det står fika på. Så den kan man lägga fram sitt godis eller sin fika eller vad som helst. Eller ha framme som inredningsdetalj och bara, ja, den är så fin bara. Jag, av någon anledning, jag älskar såna här där det står på, jag vet inte, det är en speciell design, den heter Different Design och det finns jättemycket sånt här, och jag har säkert sett det i massvis med inredningsbutiker och sånt. Alltså typ brevhållare, brickor, lådor, små askar och sånt där det står liksom på vad man ska ha i dem och sånt. Jag tycker om det jättemycket, det konceptet. Så ser den ut. Det var allting i lådan. Och jag hoppas verkligen ni tyckte om detta lilla inslaget. Som ni såg så har jag ju lagt in klipp på när jag placerade ut allting. Och jag är jättenöjd med alla sakerna. Tack så jättemycket Shopcorn. Och glöm inte att kika in länk nere i beskrivningen till min butik på Shopcorn. Hej igen! Nu är klockan typ strax 5:30. Och jag tänkte bara avsluta vloggandet för dagen här. Så hörs vi igen imorgon. För då är det midsommar och, det är då själva huvudaktiviteten för denna vloggen börjar. Jag sitter bara nu och kollar lite 2.5 män. Och dricker lite vin och inväntar killen som kommer på besök ikväll. Så vi ska bara ha en myskväll och umgås. Så ja, vi hörs igen imorgon helt enkelt när det är midsommar. Och jag är jättetaggad för midsommar. Så... ja, hoppas ni är taggade på att få följa med också. Så vi hörs då. Godnatt. Hej ho! Detta är typ, då ska vi se, vi vloggade 2014. Där var det 2015, 16 och 17. Nej, jag tror jag har vloggat 2014 också. Hejdå. Så detta är fan 14, 15, 16. Detta är fjärde sommarvloggen på min kanal. Nej, fjärde midsommarvloggen menar jag. Tagga. Och jag insåg att detta är vårt 7:e midsommar tillsammans. Nej, jo. Vad fint. 7:e midsommaret i rad. Men vad fan, stanna där. Så mycket på beredningsstället. Fan vad gulligt. Så nu har jag precis, ja, god morgon förresten, jag har inte sagt hej till er idag. Jag har precis kommit med tåget och Lina har hämtat mig. Och jag sminkade mig på tåget och jag satt på lösögonfransar på tåget, jag är fan stolt. Jag lyckades ha gjort liksom min bas innan vi kom till Poa. Det var fan bra. I alla fall, nu är det midsommar och vi är på väg hem till Filip. Ni vet att vi har haft en fest, jag och Lina, flera år i rad. Men i år lägger vi över bollen till grabbarna. Så nu får vi se om de kan leverera en lika bra midsommarfest som vi kan. Men såg du att det var ju Isabella och Isabella som har handlat allting på? Ja, ja, väldigt sant, väldigt sant. Men, de gör sitt bästa i alla fall. Filip har säkert många fina idéer. Det tror jag. Jag är väldigt inte midsommarig just nu, jag är typ svartklädd. Jag har lite blommor i sig. Men jag har en fin vit skapelse jag ska ta på mig ikväll. Är det den? Ja, absolut den. Ja, nice. Ja. Nice.
Så då blir det lite festligare. Men nu är vi i alla fall på G. Tagga! Säg några valda ord. Tagga satan. Hej! Tack! Filmningen. Bra filmat. Visa din chans. Tack! Jag är nöjd. Jag är in the making och jag är tveksam om den kommer bli fin. Tycker du det? Tar vi en till. Massa kransar. Massa kransar. Vad gör du? Vad är det? Är det bara en sån mini-film? Then be lonely, 'cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. I was running from myself those days, always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. But you appear to be my guiding light. And at the same time, I realize. Oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely, 'cause baby when you touch me. Hej på er. Nu har jag precis kommit fram till Helsingborg och jag ska gå iväg och ta bussen hemåt. Och jag är jättetaggad för att komma hem. Det var en jätterolig fest igår. Perfekt bakisväder idag också. Regnigt och äckligt. Så jag är taggad på att gå hem och lägga mig i sängen. Hej på er. Nu är klockan 5:30. Och som ni ser är jag hemma och jag håller på och göra lite egna hamburgare. Det ska bli så jävla gott. Så jag håller bara på här och steka lite som ni hör. Och fläkt. Och sen så ska jag lägga på grönsaker och allt här. Klockan är 5:30. Och jag har varit hemma sen 1:30 kanske. Och vad har jag gjort idag? Jag har bara legat på soffan, fikat lite och sen däckade jag vid 4 och vaknade nu nyss. Så jag har sovit i någon timme och det var jätteskönt. Och jag är fortfarande så himla trött. Jag längtar efter att gå och lägga mig igen sen. Det ska bli skönt också att äta lite och få upp energin. Kanske lite grann i alla fall. Så nu ska jag göra färdigt mina hamburgare. Och sen ska jag kolla på Grey's Anatomy och äta. Och ja, vi hörs igen. Vi hörs igen sen. God morgon på er, eller rättare sagt god lunch typ. Klockan är 10:50 och jag vaknade typ 9 idag och sen låg jag kvar i sängen och bara myste fram till typ 9:45. Och sen har jag gått upp och jag har hållit på och mejlat fram och tillbaka med lite företag och sånt som jag ska göra samarbeten med, så ja, jag har ätit frukost också. Det har varit sjukt dåligt väder idag, men nu är himlen typ blå, fast det är inte varmt. Jag funderar på om jag ska ta och gå ut på en promis kanske. Det vore ganska duktigt av mig, så det ska jag nog göra. Det är söndag idag och det är så skönt att det inte var bakis och jättetrött som jag var igår. Alltså gårdagen var typ hemsk. Jag var liksom inte bakis, men jag var bara så att jag kunde inte hålla ögonen öppna. Och jag är en sån människa, jag typ mår jättedåligt när jag sover på dagen. Och igår under eftermiddagen somnade jag typ 3 gånger och vaknade igen. Och bara, så kan det bara bli kväll så att jag kan gå och lägga mig. Och till slut blev det kväll och jag fick äntligen sova och det var så skönt. I alla fall,
Jag har inga speciella planer idag, tror jag. Det är kanske så att jag får besök ikväll. Jag hoppas det i alla fall. Det hade varit jättemysigt. Men det är upp till den personen. Så det kanske blir av. Annars så blir det väl bara en hemmadag. Jag ska i alla fall ta på mig mina träningskläder och gå ut på en promenad nu. Och så ser vi vad som händer sen. Så, nu är jag redo att gå ut på promenad som ni ser. Så jag har tagit på mig mina träningskläder och har lurarna på mig för jag ska lyssna på Therese Z, min favorit podd. Yes, så nu ska jag gå ut på promis och det ska bli jätteskönt. Yay! God kväll på er. Nu är klockan typ 7:30 eller 8 eller något åt det hållet. Och jag ligger bara i sängen nerbäddad. Och har tagit fram det godis och söta saker jag kunde hitta. Lite choklad, en del lukatoboll, lite tutti frutti, gott och blandat. Och multivitaminjuice. Nu har jag myskväll helt enkelt. Det blev inte att... jag får besök ikväll utan vi sköt fram det till onsdag istället. Så ikväll är det bara Lonely Night och jag ligger här och tittar på Grey's Anatomy. Yes. Jag tänkte ta och avsluta vloggen här faktiskt. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Ge den i så fall en tumme upp så att jag vet om att ni tycker om den. Ni får ha det så jättebra så syns vi snart igen.